1989 så släppte Europeiska rådet en rekommendation för hur man ska hantera brottslighet i IT-miljöer, där de varnade tre gånger i samma dokument för att överkriminalisering av säkerhetsproblem leder till dåliga administrativa åtgärder, eftersom man skapar känslan av att man inte själv behöver ta något ansvar för säkerhet, eftersom det alltid går att vända sig till någon annan som kan ta kostnaden. Efter 25 år, så, ja, 30 år vid det här laget snart, så har vi ganska dåliga administrativa åtgärder för säkerhet i datorsystem. Att Skatteverket blir hackat i Sverige är liksom inte någon olyckshändelse, utan det här är ju i slutändan att de inte sköter upphandlingsavtal. Och de sköter inte heller hur de hanterar systemen, och de ser inte till att deras underleverantörer agerar med det som egentligen är vår information på rätt sätt. Samtidigt är det enda som händer när någonting sånt händer på en myndighet att ja, vi kan kasta någon i fängelse på 2 år, men uppgraderar vi våra rutiner för upphandlingar på myndigheter? Det är lite otydligare. Vi har inte sett några chefer på Skatteverket gå för att de inte lyckades skriva ett enkelt upphandlingsavtal för IT-tjänster. Och det här är ett ganska stort problem liksom på många myndigheter och i många verksamheter. Att vi har en slapphet inför vem det är som ska vara ansvarig för att saker går rätt till. Vi har väldigt lite politisk fokus på huruvida det här problemet går att lösa via något annat, via någon annan metod än till exempel underrättelsetjänster och polismyndigheter. Och kanske vad ännu värre är att polismyndigheter och underrättelsetjänster ofta gjort sig själva beroende av verktyg som undergräver säkerhet i IT-system för att utföra sin verksamhet. Vi har en osäkerhetsindustri kring IT-tjänster som är så stark just nu att de har börjat lobba i Bryssel. När jag kom till Bryssel 2010 skedde det nästan ingen lobby om IT-osäkerhet. Det vill säga hur man hackar och bryter sig in i system för att få underrättelser till polisen eller till underrättelsetjänsten eller något annat. När jag lämnade Bryssel i somras, då hade det alltså bara under våren skett 4 eller 5 stora möten där en osäkerhetsindustri marknadsför sig för politiker som en relevant ekonomisk aktör. Jag pratade med en tysk kollega från Kristdemokraterna om Bundestrojan som Robban tog upp. Och han menade att ett av de stora problemen med Bundestrojan, det var ju att det var en amerikansk trojan. Han menade att det inte var tyskutvecklad och att det var det som var hans främsta problem med denna. Men oavsett, det här är den bild som vi säljer till, eller som säljs just nu till beslutsfattare som faktiskt har makt över de här. Samtidigt så lägger vi mycket statliga miljoner på att medborgare ska komma på nätet. Vi har haft i Sverige den här digidelsatsningen där vi menar att den här återstående miljonen svenskar som inte ännu är internetuppkopplade, de måste naturligtvis också bli det. Och frågan är varför? Därför att egentligen har privatpersoner inte fått det så bra på internet. Vi har nästan inga konsumenträttigheter, nästan allting förhandlas bort i avtal med de kommersiella aktörer vi är med i. Vi har absolut ingen myndighetsinspektion, Finansinspektionen gör inte särskilda regler, vi har dåliga konsumenträttsliga regler, det är mindre transparens kring hur man hanterar data och överhuvudtaget vad som händer med de normala rättigheter vi förväntar oss utanför internet. Oavsett om det är konsumenträtt eller mänskliga rättigheter, de finns inte på internet. De har antingen avtalats bort eller så låtsas vi som att de inte finns. Så varför ska vi egentligen ha människor på det här mediet alls? Har man självbevarelsedrift så försätter man sig väl inte i den situationen. Och det är också ironiskt därför att vi förväntar oss att polisen ska arbeta för vår trygghet och säkerhet. Vi förväntar oss inte att de ska investera en massa pengar av våra skattemedel i verktyg som hotar demokratin i Turkiet eller i Bahrain, eller som hotar säkerheten i våra bankbetalningar, eller vad det nu kan vara som råkar ut för otäckheter på grund av att polisen skickar ut trojaner bland allmänheten. Men trots att vi har alla dessa problem då, så jag har ju följt Maria Hell under hösten när hon har försökt sätta upp den här panelen. Och ett återkommande problem, det är att det är jättesvårt att få tag på de beslutsfattare som har faktisk makt över de här frågorna. Att det är klart att jag kan stå och beskriva lobbyläget i Bryssel och jag kan deletera också om vad jag tycker är en viss nonchalans från Finansmarknadsinspektionen när det gäller rekommendationer om transaktioner i elektroniska miljöer. Men det är ju inte jag i slutändan som fattar de här besluten, utan just nu i Sverige Anders Ygeman. Morgan Johansson skulle kunna göra större insatser för integriteten i EU om man tog dataskyddspaketet på allvar. Men de svarar inte ens på inbjudningar till sådana här evenemang. Det går inte att få tag på dem som har faktiskt inflytande över vad som händer. Därför har jag funderat på vad man kan göra istället. Och jag skulle vilja be publiken och kanske människor som publiken känner om hjälp.
Jag skulle vilja ta reda på vilka kommuner i Sverige som betalar pengar av skattemedel till osäkerhetsföretag för att uppnå mål som till exempel filtrering, övervakning eller andra sådana aktiviteter i syfte att framställa en karta så att det blir lättare för medborgare att i sin lokala miljö se till att den här lobbyindustrin inte växer sig stark och kan rota sig i Bryssel. Och är man intresserad av att hjälpa mig ta reda på vilka kommuner i Sverige som bidrar till den här industrin med våra skattemedel så får man gärna höra av sig till mig efter panelen och jag hoppas att man så småningom kan få någonting riktigt färgglatt och fint som kan ligga på nätet. Tack!